Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon är i samarbete med Färgkollektion och Makeup Studion, där jag just nu läser till makeupartist. Idag har jag gjort en klassisk glam app. I mitt fall så handlade glam appen om eyeliner, fransar, mycket highlighter, fulltäckande bas, läppglans, någonting som inte händer ofta i min värld. Så om ni vill se hur jag gjorde den här looken, så kommer den videon alldeles strax. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera på min kanal. Och om ni undrar vad jag har använt, eller om jag glömmer bort att säga det, allting är länkat ner i beskrivningen, även all information om Makeup Studion och allt annat som rör min utbildning just nu. Kika också gärna in mina vloggar såklart. Men nu tänker jag att vi helt enkelt hoppar in när jag gör den här väldigt, väldigt lyckade neutrala sminkningen. Jag har börjat med att preppa mitt ansikte och det gjorde jag med ordentlig hudvård precis innan jag skulle köra igång. Sedan buffar jag in Mineral Liquid Powder Foundation från Färgkollektion såklart, med nummer 24 borsten, deras buffing brush. Och jag använder de här blandade färgen Vanilla Cream och Porcelain. Och jag hade kunnat ta lite mer porcelain tror jag, men jag tycker det blev helt ok. Jag tycker jättemycket om den här håller verkligen hela dagen alltså. Really like it. Däremot så är den ganska torr, så att om du är supertorr så kan du hoppa den. Men jag buffar i alla fall in den överallt. Och det här är den enda typen av bas jag använder. Jag använder ingen concealer eller någonting annat, någon corrector, neutraliseringsfärg, whatevs. Utan det är foundationen som är the shits. På ögonen och runt ögonen tycker jag om att använda fingrarna på mig själv. För att jag tycker om att värma upp produkten och jobba in den med fingrarna helt enkelt. Det tycker jag är lättaste sättet att jobba. Sedan så tar jag vanilla fixeringspudret ifrån Färgkollektion såklart. Och fixerar framförallt runt mina ögon. Eftersom det finns puder i den här produkten, alltså foundationen, så känner jag inte att jag behöver att fixera överallt. Men runt ögonen tycker jag det. Se till att ta bort överflöd innan jag sätter med puder. Och som ni ser så sätter jag med en sån här engångssvamp som vi använder i skolan. På mig själv hade jag kunnat använda beautyblender eller sådär, men jag hade ingen precis i närheten. Så tycker mycket, mycket, mycket om det här pudret alltså. It's the best. Sedan tar jag den stora fluffiga borsten som vi har fått i vårt kit. Och det här är alltså nummer 200. Och tar bort överflöd. Ögonbrynsfärgerna så blandar jag kaffe och pepper och lite av antracit. Jag vet inte om det man säger så, men jag tror det. Och gör mina ögonbryn. Nu är hunden här. Med den snedskurna borsten. Och den är fab. Det är i alla fall nummer 6. Sedan så tar jag contourpenseln som är nummer 22 och färgen Nougat som är Färgkollektions bästsäljare och shadar mitt ansikte. Och det här är alltså det som ni kanske i folkmun säger contouring, det är alltså shading. Och jag gör det på, eller under käkbenet, under kindbenet och i mina tinningar. Så där lägger jag den och jag bländar den uppåt med den här då. Det tar lite stund men det blir jättefint. Här ser ni då resultatet. Sedan så tar jag färgen Cola och buffar försiktigt in med den här 200 borsten. Och det här är alltså det som vi kallar dusting, det som ni kallar bronzing då. I pannan och sen på mina, över mina kindben, heter det så? Ja, nej, över mina käkben, liksom på kinden om man säger. Sedan så använder jag ett rouge och jag använder färgen Nektarin, den är jättefin. Och även det med den stora fluffiga borsten. Jag tycker det här verkligen är ett jättefint rouge. Och det är ju bara för att ge tillbaka lite naturlig rodnad till ansiktet ju. Så himla fint. Sedan tar jag en liten ögonskuggsborste. Jag vet inte riktigt vilken jag har använt här, men jag ska vara ärlig. Men jag kan tänka mig att det är nummer 12. Och deras highlighter eller shimmer pigment i Bubbly. Och det här är ju ett av mina absolut favoriter alltså. Sen går jag vidare till ögonen såklart och då börjar jag att använda samma som jag använde till shadingen, alltså Nougat, och buffar in, det här är som en grundskugga då. Sen kom jag på när jag höll på med det att jag har inte gjort någon fransmarkering och jag har gjort en hel video på fransmarkering så den kan ni kika på om ni vill, jag länkar den här nedanför. Men jag gör det i alla fall med eyeliner nu eftersom jag ändå ska göra en eyeliner sen. Nu ska vi se vad hunden vill. Så att jag gör en fransmarkering. Sen går jag vidare då. Och då tar jag en färg som jag är lite osäker på varför jag inte har klippt in någon närbild på. Men jag är ganska säker på att det är färgen Cola som jag använde att bronsa eller dusta mitt ansikte innan. Och det gör jag med deras rundade borste och det är nummer 7. Super, super fin färg. En av mina absoluta favoritbruna nyanser ever. Beautiful. Det är i alla fall en globskugga och sedan bara går jag lite över kanten. Jag såg att jag hade gått lite högt upp så jag bara suddade lite med den stora fluffiga.
Sedan så börjar jag att lägga i en mörkare brun och jag är rätt så säker på att jag använder färgen choklad. Också en jättefin brun grej. Och som ni ser klappar jag på pigmenten superfint. Bara för att verkligen få en pigmentering. Och jag gör det i yttre vrån som en intensitetsskugga. Och även under ögonen. Och där använder jag både färgen kola då, som jag använde förut. Och choklad för att djupa upp min... det är som droppskugga för att djupa upp min nedre fransrad. Lite balans, öppnar upp ögat, all that good stuff. Sedan använder jag ett annat pigment, också med skimmerpigmenten, och jag använder den i färgen gold. Och det här är en väldigt gul gold liksom, eller vad man säger, en väldigt gul guldig färg. Och det här är ju ett pigment så att jag varvar lite mellan torr pigment och blöt, och som ni ser tycker jag att det blir bäst med fingret, för jag hade gärna använt en sån här liten skumgummi applikator, men jag använder fingret, det funkar lika bra. Tar samma borste som jag använde förut, den snedskurna alltså, och den här eyeliner, det är alltså Winget eyeliner från färg, så bra. Och borsten är ju såklart nummer 6. Jag gör fransen, eller själva fransraden, eller man ska säga, först. Och sedan gör jag vingen. Och här då, det här tog lite längre tid än vad jag visar här på kameran, som ni kan förstå. Men jag älskar den här gel eyeliner. Den här har jag använt massor förut, innan utbildningen och allting. Det vet ni om. Färgkollektion har ju inga fransar, så jag tog mina favoriter, Ragdoll ifrån Feline Lashes, och satte på mig. Och det är ju verkligen mina absolut favoritfransar ever. Och lite mascara, och för att blända ihop de här då. Sedan tar jag deras Kiss Proof Lip Liner i färgen Stockholm. Jättefin, varm nude. Jag linar mina läppar överallt, typ. Och sedan så kommer jag gå över med ett läppglans, kan ni höra. Och det är färgkollektions läppglans i färgen Princess. Och det här är faktiskt ett jättefint gloss. Och jag har aldrig varit en glansperson, men wow. Så här blev alltså slutresultatet. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Jag vet att jag inte så jätteofta har brun, ganska neutral ögonskugga. Men det är så många som har bett mig om den här typen av sminkning. Så nu tänkte jag att jag skulle göra en sån för er. Jag hoppas att ni tyckte att den var jätterolig. Som sagt, är alla produkter som jag har använt länkade ner i beskrivningen. Ni får jättegärna kika in på det om ni vill. Annars önskar jag er en fantastisk dag. Nu ska jag springa och äta mat. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!